Om jag flyttar in på ett äldreboende, då kommer jag ha en av de hundratalet skilda demenssjukdomarna. Och beroende på vilken sjukdom jag har fått så behöver jag lite olika hänsyn som är tagen till just mig och min sjukdom. Men jag har ju också ett helt långt liv bakom mig och det måste man också ta hänsyn till. Så ett läkande rum, det är ju ett väldigt individuellt rum. Det är ju någonstans där jag känner mig trygg. Där jag inte i onödan blir skrämd av små prickiga tyger som jag kan uppfatta som små djur som springer omkring. Eller där jag har tydliga tecken till var finns toaletten och var kan jag komma ut. Och var finns min säng där jag ska må gott och där min partner kan få krypa ner över en natt om det behövs. Och om vi båda vill det. Jag behöver ha individuellt utformade rum helt enkelt. Mycket trygghet, mycket glädje, mycket sensualitet, mycket stimulans. Det är det jag önskar.